Den gröna omställningen pågår för fullt i norra Sverige, men den kostar mycket pengar. Vem ska betala och vem ska stå för risken? Det ska det pratas om på ett seminarium här inne. I rapporten lyfter du flera risker kopplade till den industrisatsning i norra Sverige. Vilken risk ser du som mest akut och hur ska man minimera den? Men det är svårt att prata om en akut risk i någonting som har så långa tidsperspektiv som det här. Och om man nu pratar om att det här är investeringar och en klimatpolitik som sträcker sig fram till 2045 och till 2050 och så vidare, så är vi ju bara i början av den här perioden. Så jag tycker det är svårt. Men man kan ju tänka sig att till exempel Skellefteå upplever nog väldigt mycket en akut situation just nu där saker och ting ändras snabbt, och vi fick en snabb förändring i arbetslösheten till exempel. Så där vart ju effekterna på arbetsmarknaden väldigt, väldigt tydliga, och det är en av riskerna som jag tar upp i rapporten också, som är kopplade till arbetsmarknaden. Apropå Northvolt, skulle du säga att Northvolts konkurs var ett misslyckande då man inte lyckades säkra finansiering i tid? Jag tror att jag tänker mig att alla som driver företag och går i konkurs känner det som någon form av mindre lyckad verksamhet kortsiktigt. Sen i en samhällelig kontext så vet vi ju inte vart det här tar vägen än. Nu är det ju nya ägare som är intresserade av att fortsätta driva verksamheten. Om man nu tittar på det som en del av den gröna omställningen, då har vi inte svaret än på vart vi hamnar i Skellefteå. Men vad finns det för lärdomar att dra av Northvolt? Ja, det är kanske någon som kan det här med industriomställning och industrietableringar bättre svara på, men kanske gick det för fort. Sen hände det saker i omvärlden också som varken Skellefteå kommun eller Northvolt kunde påverka. Från näringslivets sida, vilka risker är svårast för er att hantera själva när ni investerar i grön industri? Det svåra för oss är absolut omvärlden. Vi lever i en värld där vi i dagsläget är extremt beroende av de anodmaterialen främst, eller mycket inom batterivärdekedjan, som vi inte kan påverka själva. Allt ifrån efterfrågan till prisbilder och så. Extremt dominerande av Kina och andra aktörer. Så att det är den absolut största från vår sida, skulle jag nog vilja säga. Du pekar på att riskerna ofta hamnar på kommuner och regioner, ofta innan det är klart om de här företagssatsningarna kan bli verklighet. Hur kan kommunerna bättre fördela riskerna mellan industri och investerarna? Men det är ju ett sätt. Offentlig-privat samverkan, att man delar på kostnader och intäkter. Då ska de också upphandlas, vill jag ju passa på att säga, så att man konkurrensutsätter dem, partnerskaperna. Men också att man skriver bra avtal och samverkar också kring det som påverkar kanske lokalsamhället. Om det nu är fly-in, fly-out arbetstillfällen, arbetskraft till att börja med, åtminstone innan det hinner sätta sig, innan man hinner få bostäder på plats och innan de här arbetstagarna bestämmer sig för att permanent flytta till orten. Det är ju ett stort steg. Ja, men att man funderar på hur man bygger de här tillfälliga bostadsområdena så att man inte bygger samhällsproblem. Rapporten menar att företag måste bära större kommersiella risker. Håller du med om den bilden, och vad betyder det för er på Talga? Håller absolut med att företagen ska bära den största kommersiella risken, utan tvekan. Men sen så finns det andra faktorer också som väger in, som vi inte kan påverka. Som påverkar prisbilder eller att vi finner oss i vissa lägen. Och, ska vi göra de här satsningarna så behöver vi hjälpas åt att komma på banan och göra det. Och Talga utpekade som både strategiskt projekt inom akten för CRM och netto-noll-industrin. Så vi har ju genomgått stora analyser, kan man säga, för att få den här statusen. Så att vi ser väl som en ganska lätt sak att i alla fall strategiska projekt som redan har det här skulle kunna få olika typer av stöd som redan är bestämt att de ska prioriteras. Om vi blickar framåt, vad krävs för att riskerna i den gröna omställningen ska bli en möjlighet snarare än ett hinder för industrin? Det är en jättestor möjlighet redan som det är idag. I seminariet som vi deltog i för en liten stund sedan så sa en av deltagarna också att vi är i ständig rörelse, antingen så är det framåt eller bakåt, och vi måste fortsätta se så att det är framåt.